var ju från Lidingö men hade hamnat i vår skola i stan av någon konstig anledning. De brukar träffas där tjejgänget och arrangera lerduveskytte. Jag håller ju på med en dokumentärfilm om min gamla gymnasieklass. Det går ut helt enkelt på att jag åker runt och intervjuar dem och filmar dem i deras naturliga miljöer och kollar ifall deras drömmar har slagit in och hur de lever. Och... Har du varit i ett stort hus en gång eller? Ja, det har jag. Okej. Okay. Alltså det är ingenting som känner dig främmande eller? Nej. Det har ju varit svårare än vad jag trott att göra en dokumentärfilm. En del av de gamla klasskompisarna har ju nästan varit lite jobbiga. Ja, du har lyxutrustning som är värd 5 barnsjukhus i Kenya. Mm. Vem är som inne som finansierar? Ja, det är jag som... Jaså, så du har ingen större seriös partner som står och backar upp dig? Nej, det har inte. Det har varit en del utmaningar. Det har inte direkt varit rosa hela tiden. Eller inte nu, du var mer en maestro. Men så är det väl för en dokumentärfilm helt enkelt. En dokumentärfilmens vardag. Nej, Filip, vi har inte haft ihop det. Eller hur? Visste du? Jo, det är jag för. Det är 10 år sedan. Är han gift nu, eller? Ja, precis. Han är faktiskt gift. Hon bor i en stor kåk. Jaha, sorry. Mm. Var någonstans? På Viljursson. Mm. Har du träffat honom? Ja, jag har träffat honom. Är han lika handsome fortfarande? Han är ganska slik, kanske. Han är slik? Ja. Mm. Vad har du gjort nu? Berätta. Jag är så himla intresserad av att veta hur alla mår och vilka du träffat. Jag har ju träffat Filip och Jorun och Johan Ritz. Och Jorun? Jorun. Oh, nej. Jorun. Gud, har hon förändrats någonting? Ja, men Jorun, hon var världens gnällspik. Alltså, hon var så gnällig. Hon gnällde på allt. Var det en gällde om man gick in i matsalen och skulle käka lunch? Jag sa, gud, vilken äcklig mat. Kan vi inte stänga dörren? Och nu är det för kallt. Och... Så präktig. Jag hatar så gnälliga människor som inte kan se på livet positivt och göra någonting av det istället för att bara gnälla. Men för vilka är det mer? Gud, jag tycker det är jätteroligt. Johan Ritz har jag träffat då. Johan. Men Johan är trevlig. Alltså, inget illa med mot Johan. Så. Men jag vet inte om du kommer ihåg, men när vi... Vad gick vi? Jag tror vi gick andra ring. När vi skulle be oss iväg till den här muffesten som jag hade ordnat. Som var ute i Stockholm. Men det var så här muffes ute i Saltsjöbaden. Och det var så himla roligt för Johan. Han var helt galen och han var så irriterad på att vi arrangerade det här och vi gick på de här muffesterna. Jag menar, idag är jag inte så politiskt engagerad kanske som jag var då. Men annars så är det ju bra att stötta, jag menar, stötta samhället och ungdomar. Vi hade ju roligt. Det var ju jättekul. Charlotte var den duktigaste tjejen i klassen. Hon hade alltid toppbetyg. Och hon var ordförande för Ungmoderaterna i skolan. Muff. Det var därför Johan Ritz kallade henne för Muffen. Det avskydde hon. Umgås du med några från skoltiden fortfarande? Ja, alltså vi är ju några få människor. Jag träffar ju... Dels Caroline och Charlotte och Jessica och dem, lite grann. De är ju gifta och har barn och sådär idag, så att ibland blir det när man åker iväg på någon spa-weekend eller och du vet, promenera på Djurgården eller någonting sånt. Ja. Anna Svartling omgicks ju med också i ert gäng. Anna? Ja, jo, vi omgicks ju under skoltiden, men vi har inte träffats någonting i princip sen efter gymnasiet. Nej, det har vi inte gjort. Hon verkar ha sitt liv och sina grejer och sina projekt och sådär. Jag vet inte, de verkar inte vara så intresserad och engagera sig så mycket i någonting annat än sig själv. Ja. Mm. Mycket. Mm. Okej, okay, då har jag färdigt då kan man säga.
Ja, bra. Kul där. Ja. Det var ju kul att träffa Muffen. Och den här idén jag har med att avsluta det här filmprojektet med en klassåterträff, det verkar ju hon verkligen tända på. Jag tänkte, om vi inte kör fredag 21, eftersom det är relativt nära jul, skulle man också kunna titta på ett alternativ där lördag den 15 faktiskt. Ja. Jag skulle kunna ha de två alternativen och sen så ser vi vilka som passar. Så skickar vi ut en inbjudan och det kan vi köra via e-mail om man gör bara en. Länkar upp till en webbsida så folk kan gå in och så kan man svara. Det är inte säkert att alla har mail. Jo, det tror jag. Det tror jag absolut att de har. Jag tycker vi gör så här, Olle. Vi kör två alternativ. Vi kör lördag den 15 och så kör vi fredag 21 och så ser vi vilka som svarar. Så kontaktar jag dig typ nästa vecka eller någonting och kollar vilka lokaler vi får. Ja, jag ringde ju då Steven som vi sa. Och Haura, han sa att han kunde tänkas vara med i filmen. Och vi bestämde oss för att vi skulle träffas på hans skivbolag, för han sa att han gjorde allt press där. Jag har bestämt mig för att jag ska försöka få igång en process när jag gör den här dokumentärfilmen. Och för att göra det så har jag bestämt att jag ska ta med en liten grej till alla som ska medverka i filmen. Och det är för att få igång den här processen. Så jag tog med en glas vindruvor till Steven för att se vad det kan sätta igång. Träffas Marcus Levin? Det har ju varit lite svårt att få tag i en del klasskompisar. Marcus Levin till exempel, han är ju nu en höjdare på ett företag som sysslar med värdepapper. Och hans sekreterare, hon vägrar till och med att släppa fram mig. Det finns absolut ingen möjlighet för dig då att koppla in mig eller till hans mobil eller... Jag har ju börjat klippa lite grann. Det är ju ganska så svårt. Jag har provat att klippa på lite olika sätt. Bland annat så har jag provat att klippa lite grann som Kieslowski, som jag är väldigt intresserad av. En skola. Vad är det egentligen? En byggnad. De som arbetar där. Minnen. Saker som förändras. Skillnaden mellan skolmaten idag och för 10 år sedan, det är att eleverna är med och bestämmer mera idag. Helt enkelt för att han, tyvärr. Ja, tråkigt. Du kan få hans pressmapp ifall du vill, så kan du titta lite i den. Aha. Så får han höra av sig. Okej. Okay. Ja, tackar. Christian Boman, eller Krille Boman som han kallades för i skolan, har ju gått och blivit polis och det passar ju bra. För han har lovat mig att göra lite efterforskningar om Christel Sjölvander som jag har lite svårt att finna. Kan jag få en MFP på 7012900? Men det visade sig att det fanns ingen Christel Sjölvander i hela Sverige. Och enligt Krille Boman då så betyder det att antingen har hon bytt namn eller så har hon lämnat Sverige egentligen. Tja Olle. Tjena. Fan vad kul. Ja. Jag hade vägen förbi så tänkte att man kanske kunde ta en lunch. Ja. Okej, men nu, orsaken till den här lilla
Den här lilla lunchen då, det är ju filmen. Mm. Jag har en svinbra idé. Jaha. Du tar någonting väldigt, väldigt enkelt och rent. Typ en grå vägg. Gör intervjuerna. Ingen liksom snabba klipp eller någonting du försöker göra något roligt eller Jim Carrey. Utan köra en lång, lång jävla tagning med varje person där den får tid och plats att fundera och där pauserna får vara pauser som representerar den människan. Nu snackar vi en lång film. Mm. 24 timmar. Ja, jag vet inte om jag vill ha en så lång som 4 timmar. Men det finns ett litet genidrag i det här. Ja. Alla i klassen ska ha samma kläder. Jaha. Ja. Ja, det är ju lite annorlunda. Oh, bort! Du har ingen aning om. Det blir plötsligt inga skillnader. Alla blir lika värda. Rent fysiskt. Du kan inte säga att den ena tillhör någon samhällsklass eller någon annan. Alla får samma chans. Sen titeln. Och så titeln. Titeln. Klass. Paus. Frågetecken. Inga filter, inga jävla chanser att fly undan. Nakna sanningen rakt av. Pum, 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 pum. 4 timmar. Mm, jag är lite rädd att filmen blir... Jag vill ju inte direkt göra någon film om politik eller liksom ställningstagaren så. Jag vill göra en film om... gamla klass. Gode Spacer. Ja. Du vill väl inte döda fattiga? Nej. Nej, bra. Då är du politiskt på rätt sida. Alla håller på och gör och engagerar sig för skit som inte är värt någonting. Om du ändå ska göra en film kan du väl göra som har ett vettigt budskap. Och i och med att du inte tänker dig politiskt, trots att det är en politisk film, så kan du lämna över det politiska till mig. Jaha. Jag kan vara din redaktör. Jag kan komma till dig några kvällar någon gång och bara gå igenom materialet du har gjort, slöa ner det hela så att det blir begripligt. Men vad säger du? Det är roligt att vara två också. Mm, jag kan ju tänka på det alla. Jag lovar att tänka på det i alla fall så kan jag höra av mig. För grundkontentan, som du verkligen inte verkar förstå, det är... allt är politik. Mia, hon var ju den snygga tjejen i klassen. Och när vi gick i skolan så var ju hon som kom in på alla tuffa ställen som hon själv hade bara läst om i tidningar. Och hängde med lite äldre killar och sådär. Hej! Vi träffades hemma hos henne och jag gjorde min intervju där. Och sen så skulle hon iväg på någon lyxig modevisning eller kändisfest eller något sådär. Och då hängde jag med och jag blev lite på dojen och så. Han har träffat kollegan Filip. Ja, ja. Var hemma hos han då. Han bor ju nu i en sån här lyxig villa. Ja, i Djursholmarna gift sig och så här, ja, fin bil. Och, är det så? Ja, jättevilla. Alltså, det var ju det han snackade om hela tiden liksom under gymnasietiden. Ja. Han sa ju att han bodde i Djursholmarna. Ja. Nu gör han det i alla fall. Men det är Niklas som vanligt.
Ja. Vadå då? Har han varit elak mot Elle? Elak kan han bara... Han bryr sig inte. Jag tycker han ger ingenting. Jag tycker jag ger så mycket, men han... Han ger liksom ingenting tillbaka. Ja. Jag var tvungen att komma hemifrån och komma någonstans så att det var schysst att jag kunde komma hit. Ja. Om jag slår på lite fika så kan vi snacka lite. Mm. Så kanske det mår lite bättre. Ja. Ja, han sitter väl hemma och surar. Mm. Bråkar ni ofta? Det har faktiskt blivit mer och mer på sista tiden. För i början var det inte så mycket och jag tycker... Jag vet inte vad jag ska göra, jag vet inte... Om jag verkligen vill vara tillsammans med honom. Jag tycker inte det är särskilt mycket begärt att gå ner och dansa bugg med mig en och en halv timme. Nej. Okej, han är trött, han har jobbat mycket, men... Herregud, det är så lite begärt. Ja. Tycker inte du det? Nej, självklart skulle jag göra det. Ja, jag vet att du skulle göra det. Oh, det är så skönt att du lyssnar. Bra. Du har alltid någon att prata med. Mm. Du kan alltid vända dig till mig, du vet. Mm, jag vet det. Jag vet inte vad jag tycker om Niklas egentligen. Om vi verkligen ska vara tillsammans. Vad tycker du om allt det här? Ja, jag tror det... Det går nog, det kan ju kanske gå bra, men... Det går... Alltså om ni bråkar så mycket så... Så det är ju jobbigt, det ska man ju inte göra. I ett förhållande ska man ju inte bråka så mycket. Nej. Lite grann kan man alltid göra det, men... Ja. Men inte för mycket. Det är precis vad jag känner också. Man måste ju visa att man tycker om varandra hela tiden. Ja, jo visst. Det är jätteviktigt. Jag har verkligen ingen lust att gå hem dit nu. Och möta hans sura blick. Åh, vart har du varit någonstans? Skulle jag kunna få sova här? Jag sover på soffan. Jo, det går bra. Åh, skönt. Tack. Jag bäddar åt dig. Åh, skönt. Det känns mycket bättre. Ja, bra. Tack. Åh, skönt. Och jag fryser. Jag vill bli lite omhändertagen nu.
God morgon. God morgon, Ellen. Vad fint du har gjort. Ja, jag tänkte jag skulle göra lite extra gott och fika. Skinka och baguetter och ost. Gott. Ja, men det spelar ingen roll. Ja, men, du har sagt det här så många gånger förut. Jag orkar inte lyssna på det igen. Var det något speciellt du ville med att ringa överhuvudtaget? Han bad om förlåtelse. Att han inte ställde upp och att han var grinig. Så det känns bra att det är över. Men det var jätteskönt att komma hit. Ja. När det var som värst att slippa det där hemma. Men vi hörs igen. Ja. Tack igen. Hej då. Jag har faktiskt bokat lokal och jag ändrade, det blev Rish istället. Så att festvåningen på Rish, du vet ni vid Björnsgatan. Ja, jag vet det. Så den har jag bokat och Rish är också så här ganska vacker lokal. Så vi kommer vara finklädda och det skriver vi på inbjudan också. Att det är finklädsel. Jag vet inte om vi ska köra mörk kostym eller om vi ska köra smoking tjänst kanske. Jag vet inte, lite för mycket. Men mörk kostym tycker jag är ganska bra. Och menyn består av en förrätt, en varmrätt och en efterrätt. Så då är det kräftsoppa till förrätt, en kalvlever till varmrätt. Och till efterrätt så har jag bokat en choklad med gratinerade hallon, så här varma, goda hallon. Jag tror det blir jättebra. 700 kronor kommer det kosta. Ja, men jag tycker väl kanske att det är lite dyrt. Om det kostar för 700... den här maten? Ja, om det kostar 700 kronor, då är det... Jag vill inte alla ska komma, eller komma. Då blir det liksom, då blir det ingen klassfest eller vad man ska säga. Nu är det lite väl snål. 700 kronor för hela den här menyn. Vad tror du att man får på krogen då? Ja, fast jag hade mer kanske tänkt att man kan ge maten själv eller... Nej, men Olle, man kan inte laga maten själv. Kan du komma till Rish med, nej, det med inte, hemlagad nej. Mat? Nej, det är inte Rish, men... Jag tänkte, men på en annan ställe. Det kanske är det Rish. Men Olle, alltså allvarligt. Om vi inte har träffat hela klassen på så många år, ska vi hålla på att laga mat och stå där i finkläder och grisa ner oss och ha oss? Nej, nej, det tycker jag inte. Det känns lite patetiskt. Por tu amor.
Christel har ju varit väldigt svår att få tag i. Men nu ska jag träffa Mitte, som är Christels bästa kompis. Eller hon var i alla fall Christels bästa kompis. Och på det sättet så kanske jag äntligen får reda på var Christel befinner sig nu. Hej Mitte. Hej. Kul att se dig. Välkommen. Ja. Det går. Nej, det var det. Ja. Jag tog med mig lite vindruvor till dig. De är inte de färskaste, men... Bra. Kom in. Tack. Den som det har varit allra svårast att få tag i så har det varit Christel. Du var ju hennes bästa vän. Vet du vad som hände med henne efter skolan? Umgicks ni, eller? Ja, vi umgicks efter skolan. Ja. Hon flyttade hemifrån rätt snabbt. Det var något, hennes morsa var väl inte riktigt som hon skulle. Hon hade det ganska jobbigt med henne, tror jag. Så hon ville väl komma hemifrån och träffa någon kille i den vevan. Precis efter studenten. Flyttade ihop med honom. Så bodde hon väl där ett tag med honom. Jag tror hon var rätt desperat att komma ifrån. Mitte berättar att Christel flyttat hemifrån och flyttat ihop med en kille en kort tid efter att hon slutat skolan. Mitte sa att Christel ville bort från sin mamma. Att Christel tyckte mamman var jobbig. Men förhållandet med pojkvännen höll inte länge och Christel flyttade därifrån. Nu började en rörig tid. Och så träffade någon ny och sen var det en jävla lång rad med killar som passerade vi. Jag vet inte, jag tror fortfarande det var med mest för att hon skulle ha någonstans. Och hon hade ingen riktigt jobb heller. Vi bestämde att vi skulle ses och så dök hon inte upp. Och när vi såg så var det alltid någonting som inte var bra och det var fel på mig. Jag vet inte, det var svårt att umgås med henne. Jag försökte ändå stödja henne. Liksom. Hon hade ju ganska mycket planer och ingen dum tjej. Eller? Och Mitte och Christel började glida från varandra. Det var bråk och uppträdanden. Och en dag gick det för långt. Det var faktiskt lite... Nu i efterhand så kan man tycka att det var roligt, men vid den tidpunkten så var jag jävligt förbannad faktiskt. Vi var ute någon kväll på Söder, ett gäng tillsammans och drack lite öl och satt och snackade och sådär. Så sa jag någonting, du vet, som man kan göra. Jag kan vara lite brus ibland. Förmodligen, jag kommer faktiskt inte ihåg vad det var, men det var förmodligen någon kille eller något. Hon blev i alla fall skitförbannad, tog sitt rödvinsglas och hällde ut över mig. Nej. Vi var ju liksom sex personer satt där. Ja. Jag hade rödvin över hela... tröjan och byxorna. Och det var det sista du såg? Mm. Jag väntade lite att hon skulle höra av sig. Okej, man står ut med mycket och med henne så känns det som att jag faktiskt hade stått ut jävligt länge. Jag känner inte att det är inte mitt ansvar. Jag kan inte ta på mig hennes illamående. Jag var ju tvungen att gå och fortsätta med mitt liv. Liksom. Mm. Någonstans så finns det ju en gräns för... I saw you walking only yesterday. When I ran to catch you, you disappeared and the street was gray. Ja, Amelie har ju ringt nu ett par gånger och tydligen så trasslar det lite mellan Amelie och Niklas igen. Och
det är ju inte ett direkt gott tecken på att ett förhållande fungerar. Tja. Tja. Läget? Nej, det är okej. Pensionär. Pensionär? Ja. Det tar 100 år att åka den här jävla hissen alltså. Ja, det är för att det är fotmassage där nere. Jag har precis fixat det så gott som klart här. Coolt. Ja, du släpper in lite ljus här. Ja. Det är den där filten, den är lite för kort kan man säga. Men det är nog ingen större fara. Jadran, han är ju benhård med att det ska vara absolut mörkt när man kollar på video. Det ska vara precis lika mörkt som när man går på bio. Är du redo? Då kör vi. Handels efter skolan. Mm. Var det svårt? Och, ja, det var ganska mycket plugg och sådär, men man hann väl med att festa också. Mm. Så det var jättekul. Ja. Och sen så jag började jobba direkt efter jag fick jobb på Hagström och Kviberg. Ja. Jobba med analys. Ja. Vad gör du på fritiden då? Gör några roliga saker då? Ja, som sagt, jag sitter ju rätt mycket inne på kontor, så jag tycker om att vara ute i naturen och få lite frisk luft och vara vid havet och kunna ta en promenad i skogen och sådär. Du blir ju en filoskvinna, eller? Jag vet inte om jag skulle säga det, men ja, det kan man väl säga. Du är inte ute och röjer på stan och blir galen, full och galen? Nej. Har du träffat någon annan i klassen förresten? Jo, de gick sig med de här brudarna Muffen och dem. Ja. Jo. Vi umgicks efter gymnasiet också. Vi träffades jämt. Men det händer saker som gör att man glider ifrån varandra. Det är inte... Efter att jag hade träffat Anna Svartling så kunde jag på något sätt inte släppa tanken på henne. För hon var ju så otroligt förändrad. När vi gick i skolan tillsammans så var hon väldigt aktiv och skrattade mycket. Jag hade 1000 järn i elden och så. Men nu hade hon blivit helt förändrad. Hon hade blivit dyster och lite tyst och som en helt annan person. Ja, hej Charlotte. Muffen var ju då med ett tjejgäng som alltid umgicks under skoltiden. Och de umgicks tydligen fortfarande utom Anna Svartling, och det är ju lite konstigt. Jag var hemma hos Anna Svartling och filmade. Jag blev lite förvånad eller förundrad över att hon har blivit så förändrad. Hon har ju blivit jätteannorlunda och tyst av sig. Vet du varför det har blivit så? Ja, alltså, så här är det. Jag har inte bott med Anna på väldigt länge.
ingen av oss som har träffat henne på ett bra tag. Och hennes bror gick bort i en bilolycka för cirka 5 år sedan. Och Anna har inte riktigt varit själv sedan den dagen, kan jag säga. Och det är mycket på grund av det, därför vi inte har det. Vi hörs. Ja, det gör vi. Hej. Det känns som jag har kört fast lite grann med min film. Svårt att klippa den och det är också jobbigt med de här mötena med de här människorna. Det är jobbigt att möta dem. Jobbigare än jag trodde faktiskt. Och det allra jobbigaste var få veta om det här med Anna. Det tyckte jag nog var det allra jobbigaste faktiskt. Nu när det var lite så där fiasko med äpplena i år. Jag vet inte om du kommer ihåg det där. Mm. Att rönnbärsmalen hade gett sig på dem och ätit sig in i de flesta av dem. Är det din som ringer? Ja, mitt. Hej. Ja. Det var Amelie som ringde och hon ville träffas och prata lite, sa hon. Och hon sa att det var något som berörde oss på något sätt. Så. Det ska bli intressant att höra. Goda nyheter var det dessutom. Mina föräldrar är ju väldigt omtänksamma. De är ju inte mina biologiska föräldrar. Jag är ju adoptivbarn och det fick jag i och för sig först reda på när jag var 18 år, men ingen kunde haft bättre uppväxt än jag. Den här tavlan till Amelie, present. Den föreställer oss när vi vandrade i Alperna i Schweiz. Det var den här alpresan var en rolig grej vi gjorde som vi ofta pratade om. Det var väldigt annorlunda resa. Träffade på mycket roliga människor och hade himla mysigt ihop. Jag är så frusen av mig ändå, så det är så här kallt att hålla på att dö. Det är så kallt det är inte, tycker jag. Jo, och du har den där lilla jackan på dig. Ja, men du vet, jag fryser ju aldrig. Du måste ta hand om det, Olle. Ja, det gör jag. Vad är det där för något? Det är en grej bara. Okej. Ja, tack. Hur är läget annars då? Jo, det är bra. Det är bra. Jag har ju funderat så mycket på senaste. Om mig och Niklas förstås. Och har du kommit fram till det bra?
Ja. Du vet, jag har ju funderat så länge på om det... om jag verkligen vill vara tillsammans med honom. Alltså, det här gäller ju hela livet. Jag ser ju långsiktigt. Och vad jag har känt från hans sida, det här med att han inte visar ömhet och bråkar om det minsta och allting, så ska jag leva med den här mannen hela livet som inte visar ömhetskänsla för mig. Så jag har gått och funderat fram och tillbaka och om det är mitt fel eller hans fel eller dålig tidpunkt eller vad det kan vara. Men nu har det hänt någonting som har fått mig att förstå vad jag vill. Ja. Och det är att jag är med barn. Är det inte härligt? Ja. Jag fick reda på det för ett par veckor sedan. Och har hållit inne det lite grann sådär. För jag vill vara säker på det. Jag har kollat två gånger. Men jo då, jag är med barn. Allt ser bra ut. Och vi ska bli föräldrar. Så det jag känner, det är vi nu. Det är Niklas och jag. Det är, han är inom mig också. Så jag känner att det här är ändå allting. Jag är inte osäker längre. Det är vi. Allting har fallit på plats. Jag vet inte om det är hormonerna som har lagt sig till rätta, men det känns jättebra. Thank you.